Hej! Den här videon riktar sig till dig som ska ha nationellt prov i svenska 1 eller svenska som andraspråket på gymnasiet. Den här genomgången fokuserar på den muntliga delen, alltså att ni ska hålla ett tal. Det här kommer inte gå in så där jättemycket på själva hur ett tal är, utan mer förberedelser, instruktioner, vad en lärare tittar på. Jag kommer visa ett exempel på ett nedskrivet tal och vad man ska tänka på när man skriver sitt tal. Men se gärna mina andra videos om muntligt framträdande i svenska 1 som jag har här på kanalen. Vad ska vi då titta på? Jo, vi ska gå igenom det här steg för steg från förberedelse till genomförande. Vi ska titta på förberedelser och instruktioner, en hjälp på vägen och så det här exemplet då. Och sen vad du ska tänka på när du genomför provet. Och sen till sist vad din lärare tittar på. Din lärare i svenska kommer ha en förberedelselektion med din klass innan provet. Den lektionen kommer troligtvis vara den enda lektionstid du får till att jobba med talet. Och det betyder att du skriver ditt tal utanför lektionstid, hemma eller på fritiden. Under den här förberedelselektionen så får du ett häfte med instruktioner, material för inspiration och ett elevformulär. Och du ser ett exempel på hur det här häftet ser ut här på bilden. Ni ska under den här lektionen gå igenom häftet tillsammans och spåna idéer utifrån inspirationsmaterialet. Och inspirationsmaterialet det består av olika bilder och bubblor med förslag på ämnen. Och de här bilderna och de här förslagen på ämnena ska ni sedan diskutera och samtala kring under den här förberedelselektionen för att ni ska få idéer om vad det är ni ska tala om. Det finns som sagt förslag på ämnen i häftet, men det är fritt att välja ett helt eget ämne så länge som det hör till temat då. Det finns enbart ett häfte per elev. Så slarva inte bort ditt häfte för du kommer inte få ett nytt. Längst bak i häftet så finns det ett elevformulär. Och det här elevformuläret ska du fylla i och lämna i god tid till din lärare innan talet. Och det är din lärare som avgör vad i god tid innebär. Jag brukar säga att till mina elever att de ska lämna det här formuläret till mig senaste dagen innan. Men vi säger lite olika så du måste fråga din lärare vad hen tycker. Det här elevformuläret är jätteviktigt för det står i instruktionerna till oss lärare att om en elev inte lämnar in elevformuläret så får eleven inte hålla talet. Så lämnar du inte in det, då får du inte hålla ditt tal. Så det är jätteviktigt, så slarva inte bort det här häftet. Ofta så får också du som elev veta att du ska ge kamratrespons till en klasskompis om hens tal. För du ska ju hålla ett tal, men dina klasskompisar ska också hålla ett tal. Och när den elev som du ska ge respons till har haft sitt tal så ska du säga någonting positivt om det här talet. Men det här ska din lärare ge dig mer information om. Men det är dock inte alla som gör det här. Vi rekommenderar oss att göra det, men alla gör det inte. Sen har jag skrivit en liten sak här ifrån vårt lärarhäfte. Till oss så står det så här. De elever som är i behov av handledning får det från läraren så att alla hittar något att tala om. Läraren ska däremot inte hjälpa eleven med disposition, formulering, manus och presentationstekniskt hjälpmedel. Eleverna bör få cirka en vecka eller mer för att förbereda sina anföranden. Det betyder att jag som lärare kan hjälpa dig att komma fram till vad du vill tala om, alltså ditt ämne. Men sen får jag inte hjälpa dig något mer. Jag får inte hjälpa dig med svenskan. Jag får inte hjälpa dig med strukturen. Jag får inte hjälpa dig med innehållet eller med PowerPointen. Utan det där ska du lösa själv. Och det är inte alla elever som vet om det. Men så är det faktiskt. Att vi lärare vi får inte hjälpa er särskilt mycket. Tyvärr. Här kommer själva instruktionerna då. Som ni kommer få. Håll ett tal inom ett tema som ni fått. Och så får ni ett tema. Och det här är ju sekretess. Så jag kan inte säga till er vilket tema det är i år till exempel. För det kommer ni få reda på av er lärare sen. Men ni kommer få ett tema i alla fall. Talet ska vara ungefär 4 minuter. Talet ska innehålla en presentation av ämnet.
och kommentarer till ämnet. Presentation av ämnet, det betyder att du berättar om ett ämne. Kommentarer till ämnet betyder att du kommenterar ämnet. Du kan till exempel ha med värderingar, egna åsikter eller egna erfarenheter. Vad tycker du om det här? Vad har du för erfarenheter om det här? Du ska också använda ett presentationstekniskt hjälpmedel och det är oftast en PowerPoint, men det kan även vara en prezi eller en bild eller ett föremål eller att du skriver på tavlan eller någonting sånt. Men någonting behöver du ha. Och sen så står det, du ska fylla i elevformuläret och ge det till din lärare i god tid innan talet. Och så här ser elevformuläret ut. Det här är inte ett talmanus. Du ska alltså inte skriva ord för ord vad det är du tänker säga, utan du skriver ditt namn, din klass, vilket ämne du tänker tala om, hur du tänker inleda ditt tal, exempelvis jag inleder med ett citat. Sen huvuddel, gärna i punktform, då kan du skriva vad ska man säga, ämnena i ämnet som du tänker tala om. Om jag ska tala om välfärd till exempel, så kan jag strukturera upp mina punkter här att jag kommer tala om ekonomi, jag kommer tala om hälsa, jag kommer tala om sjukvård, jag kommer tala om skola. Och sen i avslutningen så skriver du hur du ska avsluta ditt tal, till exempel jag avslutar med att visa en bild eller jag avslutar med att ställa en fråga. Du skriver också vilket presentationssäkerhetshjälpmedel du ska ha, till exempel PowerPoint, bild, föremål. Och sen om du har använt någon källa så skriver du det här också. Så du ska skriva kortfattat ord för ord och inte skriva särskilt mycket. Strukturen då? Det här är då en hjälp på vägen. Någonting som jag vill att ni gärna använder för att ert tal ska bli så strukturerat som möjligt. Du ska ha en inledning. Du ska ha information om ämnet, du ska skriva, eller du kan skriva vad jag tycker om ämnet och mina erfarenheter, vad andra kan tänkas tycka om ämnet, vad andra kan ha för erfarenheter, alltså andra perspektiv. Och sen sammanfatta vad jag har sagt och använda avslutningsmarkör, alltså jag visar att snart är talet slut. Och sen använda en slutmarkör som visar att nu är talet slut och ni ska applådera. I inledningen så kan man ställa en retorisk fråga, alltså en fråga som man inte kräver ett svar på. Man kan visa en bild, man kan berätta en liten berättelse tänkte jag säga, men man kan ta upp ett exempel och berätta om. Man kan visa ett citat, lite så. Information om ämnet, det är helt enkelt att du berättar om det här ämnet som du har valt och ger publiken tillräckligt mycket information för att de ska förstå vad ämnet handlar om. Sen kommenterar du det med vad du tycker och kanske vad du har varit med om. Men sen tar du också upp vad andra tycker och tänker för att få högre betyg. För att det ska bli mer nyanserat och för att få in fler perspektiv. Och sen sammanfattar du i avslutningen. Och nu ska ni få se ett exempel på ett tal som jag skrev ihop väldigt slarvigt till den här genomgången. Så om det finns lite stavfel och sådär så ber jag om ursäkt för jag skrev det väldigt snabbt. Om vi låtsas att temat är risker i livet eller andras verklighet eller livet i det stora hela eller påverkan. Om det är temat, då skulle ämnet exempelvis kunna vara bakterier. I min inledning skulle jag då skriva: har ni någon gång tänkt på hur mycket bakterier det finns runt omkring oss och hur mycket bakterier påverkar våra liv? Lisa är 14 år gammal och har nedsatt immunförsvar. Hon har alltid med sig munskydd, handskar och handdesinfektion var hon än går. En vanlig förkylning påverkar inte de flesta särskilt mycket, men innebär långa sjukhusvistelser för Lisa. Bla bla bla, det betyder att jag berättar lite mer. Därför väljer jag att lyfta ämnet bakterier runt omkring oss för att skapa en medvetenhet och förhoppningsvis en tryggare vardag för någon som Lisa. Det här är alltså en inledning där jag försöker fånga publiken. Jag försöker väcka en känsla hos publiken när jag ger det här exemplet om Lisa. Jag visar tydligt att det är bakterier som jag kommer prata om, så jag introducerar själva ämnet. Och jag börjar med en retorisk fråga. Alltså en fråga som jag ställer till publiken men inte kräver något svar på. Okej, nu vet alla att jag kommer prata om bakterier. Så då går jag vidare till nästa del i talet, alltså information om ämnet. Då beskriver jag. En bakterie är bla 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 bla. Bakterier finns bla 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 bla. Det finns bra och dåliga bakterier.
Bra bakterier är bla bla bla. Dåliga bakterier är bla bla bla. Så här påverkas kroppen av att få i sig dåliga bakterier. Och så kan jag exempelvis visa en bild här då. Jag kan visa en bild på var bakterier finns. Jag kan visa en bild på var i kroppen det är bra att man har vissa bakterier och så vidare och så vidare. Och sen säger jag, vad kan man göra för att undvika kontakt med bakterier? Och så berättar jag det, bla bla bla. Sen går jag vidare till nästa del i talet. Och det handlar ju om vad jag tycker och mina erfarenheter. Jag är väldigt rädd för bakterier och för att bli sjuk. Vi har nog alla någon gång kommit i kontakt med en bakterie som gjort oss sjuka. Jag avskyr att vara sjuk eftersom det generellt gör mig väldigt svag. Bla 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 bla. Det betyder att jag bygger ut, jag berättar mer. Jag kanske ger ett exempel på när jag blivit sjuk och hamnat på sjukhus av en bakterie och så vidare. Sen går jag vidare till nästa del i talet. Och det är vad andra kan tänkas tycka om ämnet. Alltså för att försöka få in andra perspektiv och bli mer nyanserad för att få högre betyg. Självklart ska man inte gå omkring och känna ångest på grund av bakterier. För som jag tidigare visat, det är en bra sambandsmarkör, så finns det överallt runt omkring oss. Att gå omkring och vara rädd och ha ångest över bakterier kan begränsa ens liv. Samtidigt är det viktigt att ta sitt ansvar och göra allt i sin makt för att minska eller stoppa spridningen av hälsofarliga bakterier. Om inte för ens egen skull, så för exempelvis Lisas skull. Och så kan man prata lite mer där också om hur andra påverkas negativt av bakterier exempelvis, om man vill. Och sen till avslutningen. Jag har nu visat er vad bakterier är, var det finns, vad det är bra för, hälsorisker med bakterier och vad man kan göra för att minska eller stoppa spridningen av hälsofarliga bakterier. Avslutningsvis vill jag uppmana er att göra vad ni kan för att alla ska vistas i en så hälsosam miljö som möjligt. För även om du inte blir så sjuk av bakterier så kan bakterier vara livsfarliga för någon annan. Tack för ordet. I min avslutning så sammanfattar jag alltså vad det är jag har talat om. Och jag ger en uppmaning, alltså vad är det jag vill. Jag har en avslutningsmarkör som visar att snart är mitt tal slut. Och så har jag en slutmarkör som visar att nu är talet slut. Så nu kan ni i publiken applådera. Så det här är ett exempel på en struktur som jag själv tycker är bra att följa. En annan hjälp på vägen det är att förbereda talkort. Ha inte ett stort papper och läs definitivt inte av mobilen och inte heller datorn. För det kommer sänka ert betyg på grund av att det ser inte särskilt snyggt eller säkert ut. Ha däremot ganska små eller lagom storlek talkort. Med lagom text på varje sida. Ha gärna flera talkort så du inte har så mycket text på varje kort. Men se till så att du numrerar dina talkort. För det har hänt mina elever flera gånger att de har blivit så nervösa att de har tappat talkorten. Och har man inte numrerat dem, då kan man bli väldigt stressad för man vet inte vilken ordning vilket kort är. Så numrera dem ifall att. Sen kan du också göra små saker på de här talkorten som påminner dig om att göra saker som krävs för lite högre betyg. Eller för att du inte ska glömma någonting. Du kan till exempel skriva byt bild i talkortet. Där du vill byta bild i talet. På PowerPointen alltså. För det har också hänt flera gånger att mina elever glömmer att byta bild. Och sen när talet är slut. Då säger de, ah, visst jag hade ju en PowerPoint också. Eller jag hade flera bilder på PowerPointen. Så om man skriver byt bild så kommer du ihåg att du ska byta bild också. Du kan också skriva peka på bilden i talkortet för att inte glömma bort att använda bilderna som du har i PowerPointen. Och det är ju för att få A. För att få A så ska det presentationstekniska hjälpmedlet vara integrerat, alltså användas och vara en del i talet. Så då behöver du förklara vad som finns på PowerPointen, bilderna och så vidare. Och det kan du påminna dig själv om genom att exempelvis skriva peka på bilden i talkortet. På talkortet kan du också skriva titta upp. För att påminna dig om åhörarkontakt. Eller om du vill ha en effektfull paus så kan du skriva in det också. Skriv andpaus eller andningspaus eller räkna tyst till två eller någonting sånt i ditt talkort. Om du vill komma ihåg att du ska ha den här effektfulla pausen. En annan hjälp på vägen det är att jag starkt rekommenderar att man har en PowerPoint. Och att man har en bild eller en slide. Per del i talet. För det kommer göra strukturen mer tydlig. Vilket gör dig mer tydlig och ditt tal mer tydligt. Och det kommer
göra så att hela ditt tal känns bättre. Så det är en stark rekommendation. Ha inte ditt tal på PowerPointen. Alltså klistra inte in hela ditt talmanus på PowerPointen, för det blir alldeles för mycket text. Utan ha lite text och helst stödord och punkter och inte fulla meningar. Sen så är det också bra om du pekar på bilderna och förklarar dem för att få A, som jag sa tidigare. Kommer vi till själva genomförandet då? När du har förberett dig och du kommer till lektionen där det är dags att hålla ditt tal, hur går det då till? Ja, först och främst. Ibland så har man det här talet i helklass, ibland i halvklass och ibland i mindre grupper. Och det är din lärare eller skolan som du går på som bestämmer det. Så vi gör lite olika och det kan ju kännas orättvist, men här är det viktigt att du pratar med din lärare och hör hur hen har tänkt. Oftast så är det två lärare som är med och bedömer talet. Det kanske känns lite läskigt att det är två lärare som lyssnar på dig, men det är för din skull. För att du ska kunna få feedback ifrån två, för att få ett mer rättssäkert betyg. Att vara först eller att vara i början eller en av de första som håller talet, det har flera fördelar. Bland annat så är det ju snabbt över då. Om du är den första som gör det, då slipper du sitta och vara nervös sen. Utan då är det som att rycka av ett plåster, det blir fort över och du kan sitta och ta det lugnt resten av tiden. Men den andra delen som är positiv i det här, det är att om du är först eller en av de första så kommer de som sitter i publiken, de kommer vara upptagna med att tänka på sitt eget tal, oroa sig och vara nervösa över sitt eget tal. Så de kommer inte riktigt märka om du gör lite små misstag här och där. För de kommer att vara så upptagna med att vara orolig själv över sitt eget tal. Okej, när du väl har fått din tur och du ska gå upp och ställa dig framför gruppen. Då går du upp, du kopplar in datorn. Du tar fram bildspelet, ta av dig jackan om du har på dig en sådan. Sätt dina talkort i rätt ordning i handen. Titta ut över publiken. Stå rak i ryggen med båda fötterna på golvet. För då ger du ditt blod den bästa förutsättningen att föras problemfritt genom kroppen. Vilket också gör att du får mer syre. Så du blir mindre andfådd och du blir mindre nervös och du slappnar av mer. Så det är en stark rekommendation. Du ska absolut inte luta dig över ett bord eller sitta ner eller stå lutad mot väggen eller någonting sånt, utan stå rakt med båda fötterna på golvet. Läs första meningen tyst för dig själv så att du har den färskt i minnet. Ta ett djupt andetag och börja sen. Tala lugnt och tala högt. Om du är jättenervös så kan det hjälpa om du har någonting i handen. Det här är någonting som vi får redan från när vi är spädbarn. Att om vi har någonting som trycker mot vår handflata som vi kan gripa tag kring. Typ en penna. Om du har en penna i handflatan så håller du hårt pennan. Då aktiveras det lugnande effekter i din kropp. Spädbarn gör det här hela tiden när de tar tag i mammas eller pappas tumme till exempel. Sådana saker. Så det är ett bra tips, fast att det kanske låter trivialt. Om du kommer av dig, ta då bara ett djupt andetag. Upprepa det du nyss sa. För då ger du din hjärna en chans att komma ihåg vad det var du skulle säga. Och du lugnar ner ditt krissystem. Om du fortsätter babbla här, då är det stor risk att du bara trasslar till det för dig själv och tappar bort dig ännu mer. Det är bättre att gå tillbaka och upprepa någonting som du har sagt och komma ihåg vad det var du skulle säga sen. Efter talet så får du troligtvis positiv respons från din klasskompis om din lärare har bestämt att ni ska göra så. Annars så är det klart och över och det är bara själva betygsdelen kvar. Och vad är det då din lärare tittar på? Självklart så tittar din lärare på betygskriterierna och det är betygskriterierna som är viktigast och påverkar ditt tal allra mest. Men det här som du ser på bilden är ett annat formulär som vi lärare då, ofta sitter med när vi bedömer nationella provtal. Och här ser du att vi tittar till exempel på åhörarkontakt, vi tittar på ledigheten, vi tittar på säkerheten om man är nervös eller inte, man tittar på hjälpmedel och så vidare. Så där ser du punkterna som vi kikar på. Ja, det var allting. Jag hoppas att du tycker att det här var användbart. Ge dig gärna en tumme upp om du tycker det.
Och stort lycka till med ditt nationella prov. Hej då!